Da, mine damer og herrer, da er vi klar for Losers Round 6. Ok, den fikk det til. Og da var det Danny som vant en stein, saks, papir, vet du. Så... ok, start. Skal vi se nå, da. Ja, det er kanskje Ivysaur vi ser i spissen her, mot Zelda. Vi har vel hatt den matchupen tidligere da, ikke? Ja. Jeg husker... Jeg tror ikke jeg så på den her. Jeg vet ikke om jeg så på den, egentlig. Men... Maybe. Men, jeg vet at... Jeg tror ikke han vil gå Bowser mot Zelda. Nei, det tror... Det så vi også tidligere da. Altså, det er det gikk en her, det... Ja, jeg vet ikke. Det kunne gå vei til vei. Så... Få se. Se. Ok, det som er med denne banen da, det er at Hufsa kommer på veldig tidlig kills av siden med backroll, ja. Og sånt. Og, men Ivysaur sine kill options av siden er egentlig ganske bra. Åh! Nei! Åh, det ser vi litt spaghetti. Ja, det var spaghetti, ja. På spaghetti, dere. Det var, ja. Var rene italieneren, for å si det sånn? Ja. Oh! Det var bra tålmodighet. Men man må være forsiktig med den der hitboxen. Fordi... Ja. Uansett, man må være forsiktig med den hitboxen, fordi... I motsetning til Sheik, så er det jo en hitbox. Nice. Oh! Up smash, kanskje med det. Men jeg vil sikkert være sikker og ta alle vinklene. Ja, bare da. Eller tror i hvert fall, hva de kaller de der bombene her, kan vi kalle det. Dette er en bra bane å skyte opp den. Ja, veldig skyte den opp. Nice, backer. Siden det ikke er noen plattform, eller én plattform bare. Men, backer og rett tilbake. Det er jo et bra alternativ på banen, i hvert fall, som de sier. Så nei, det er vel bra for begge to, kan vi si vel egentlig en bane her, ja. Litt rane. Men hvem er det beste? Det er spørsmålet. That's the question. Det får du svare på, for det kan ikke jeg... Nei, det er ingen anelse. Jeg hater begge deg karakteren. Nei, neida. Jeg tror du vet hvem jeg hater, ikke? Det er Martin, ikke? Neida. Nei, vi må ha det litt moro her, vet du. Det er viktig. Ok. Det må være forsiktig. Det må være forsiktig med det vi kommer til den, og... Ja. Hvis han... Siden Zelda er så floaty, så må han være forsiktig med comboen og overextender. Fordi, hvis han overextender, så kommer han til å få noen kicks i fjeset. Ja, de kommer veldig hardt og fort dem med kicksa der, ja. For å si det sånn. Nice. Up smash. Ser vi snart en solar beam klar, eller? Ja, chi-chi-ching! Han har en solar beam klar, tror jeg. Ser sånn ut i hvert fall. I hvert fall ser det veldig klar, så... Ja, men kanskje... Er han klar til å bruke den? Å få en god combo på Zelda er vel ikke det letteste. Det som er problemet. Men han har den i baken. Han har den i... liksom i hjernet. Ser vi? Ja. Kan du reflekte den her? Jeg vet ikke. Er det ikke bare en sånn stor hitbox? Det er jeg tenker. Det har vært jæklig leket å reflekte den bare... Ja. Ah, der ser man til. Tether Mechanics. Veldig synd. Det er det her viser, at man må være forsiktig med stålen, ja, når man har en teddy. Nei, der ble det vel... Ja. Pay it no attention. Så, det... That's my job. Det er vel veldig... Vi har good commentator and bad commentator, ikke sant? Ja. Jeg tar meg drittprekka, og du tar deg det seriøse fasutsvaret, ikke sant? Ja. Nei, 1-0. Ja, liksom. Det er jo ditt klatsjkort. Da... Fordi den veggen er så skilt. Nice. Team Zelda flyr og går igjen, ja. Riktig. Nei, som vi har sett tidligere, så er Danny har en tendens til å velge Bowser i situasjoner han føler er ukomfortabel, og så Bowser Castle der, den der... Da er han hjemme. Ja, da... Da er det liksom... Nice, edge guard.
Ja, det är som Bowser och Donkey Kong väl, de har extremt dålig recovery uppover i alla fall. Det är helt vad kan man göra en vik lite eller sånt så där. Ja, det är futstule så är det liksom ja, där är kaputt liksom, vet du, helt natt han vet du. Men vertikalt så är det relativt brukandes egentligen. Ja. Det ser där så det är kicksen på överväxeln och kan då sätta som jag kan göra där. Fast väl dash. Ja, det här är ju lite med att Bowser är så stor för det. Ja, är lätt för Zelda att träffa. Enkelt. Oh! Åpenbart. Det var side smash här och så side smash här. Vem är det som tar den sista smashen egentligen? Ja. Får vi inte någon command grab här? Rätt ner dunk i basketkurven. Ja, det har varit dåligt att sett. Det är i alla fall bra med Bowser, husker jag. Command grabben är sweet i alla fall, men det är kanske inte så bra mot Zelda och bra recovery uppover i alla fall, så lite. Ja. Nej, men med det är en spike så ser det. Jag är egentligen inte lite säker på hur man placerar Dense Fire. Där var nästan det med väldigt försiktig. För det är sånt seriöst ingen aning hur man sätter den. Så jag tycker jag borde gå för den där där. Ja, nice. Där backer. Han fick den ändå. Ja, som han sa. Whoops! Ja, minuspoäng där. Ja, han var borde kanske inte gå för flamethrower eller flamebreath på ledgen. För hvis du sällan har god AI så kan du bara undgå det och eventuellt få ett kick i fjäsen. Ja, och den sänder det långt och går det på tiden. Så. Ja, och det är kanske vanskelig att få på plats. Men, det här är... Jag tror att jag har sett den här idag. Ja, det, jag tycker jag har sett den här. Ja. Så mot det sällan väl banner kanske det är stora banor så att Falken liksom inte kan bara... Löper. Ja, han löper ut hela banan. Ja, akkurat. Det tänka sig, vet du. Ja, det är som är. Så jag vill banna Pokémon Stadium kanske och... Det är... Nej, det är som fan tycker jag. Ja, det är du kanske. Ja, vi har väl lagt den där, vi vet det. Det är Bowser och Greenhill, va? Ja, okej. Ja. Så, jag har egentligen inte sett Hannes Falcon. Det jag vet, det är att Zelda får liksom sån 10 F-smasher på han. Ja. Liksom, det är min karaktär. My character is skillful. Nej, nej. Men chain grabs. Det är otroligt många som har chain grabs för att det kan. Okej, rolig nu. Ja, det har vi också ett stycken där för tiden. Ja. Rolig. Jag har en känsla att vi kommer till att se ett förhoppningsvis ett Falcon Punch i alla fall. Det hade gjort... Men vad är det vi har för nu? Nu har vi Fordel versus Ni, eller är det det vi har nu? Ja, Zelda har tomt. Vem är det som har den starkaste? Ja. Captain Falcon är väl enklare att komma in till, men Zelda kan flå ner i. Okej. Hvis jag hade visst det då hade jag verkligen bannat FD. Så, nu ger det mening. Det var mer sens till mina. Nu hade Falcon recovery. Så, jag skulle inte säga att... Donel. Jag skulle inte säga att jag kom... Alltså tänka att Dense Fire kom i vägen för recovery. För i Falcon så är jag väldigt linjär. Är det en aktiv tjänare på Falcon? Sin Falcon är ju ganska tung. Där ser vi F-smashen. Hej! Ja, där kommer Donel. Ja, det är brukar jag fälla på annars. Åh, där kom en! Ja, easy. Där ser vi en rage quit. Very good game, yes.